Hej, hej. Idag håller vi på med en liten plastbit som saknades här. Det var den här muddflappen här på högersidan som har saknas helt enkelt. Ska vi titta lite på hur vi fixar en ny sån. Häng med. Här ser ni då på vänstersidan så sitter den här sista eller plastbiten där nere. Som den har en massa fina former och sånt där. Så sitter den skruvad med lite grejer och så. Men på den här sidan så, den fattas helt enkelt. Så det vi har gjort nu, det är de här gamla murarbaljorna som vi har kört till våra lilla kines där som vi har kört. Samma sorts plast som jag bara värmt lite och bockat precis som jag vill ha. Och sågat ur lite motsvarande sätt som det var på andra sidan. Ska jag bara skruva fast den här. Får vi se hur det blir. Ja, då har vi borrat de här hålen och håller på att skruva ihop det här. Vi blir tvungna att sätta en extra ny skruv här ute för att det här, det var ju en, det var en annan fals här i original, men om vi jämför på den andra sidan. Men vi sätter en extra skruv här. Då får vi väl dra på lite svart färg eller någonting på den om vi vill ha den snygg. Sen locktajtar vi alla de här också då. För att de... Det är trist om man tappar den här skiten. Då kommer det bara fladdra sönder. Så, de är lite trötta de här. Så. Så, det räcker. Det är nog locktajt. Så är det bra. Så där kommer det bli. Då har vi nästa lilla utmaning och det är den här. Den här plasten saknas på andra sidan. Och de finns att köpa på eBay begagnade då för ett par 3000. Det kommer vi inte göra. Däremot kommer vi köra samma koncept som vi har köpt med de här baljorna. Jag har hittat den här fina. Det är ungefär samma röda plast. Färg i alla fall. Den här är ju mycket mer komplex då i formerna naturligtvis med veck och sånt där, men det finns ju lite veck att utnyttja här och så att det känns som att det kan inte bli sämre. Vi kan gå runt och kolla lite på andra sidan hur det ser ut utan det. Så är det den här partiet som saknas här då. Han ser ju lite trasig ut där, så att vi gör ett litet försök och se. Hur illa det blir. Vi har inget att förlora på i alla fall. Ja, då har vi fått till en pappmall här som vi har baserat på vår höger kåpa som är bara egentligen lagt på tvärtom här, och så har vi provat den och sett att det funkar hyfsat. Så nu ska vi bara lägga på den här. Vi börjar på den sidan där lådan är lite trasig. Så har vi den andra hela sidan. Och ta till om det skulle behövas. Så vi ritar på här. Se, här var det en papp som inte räckte lite. Så nu fuskar jag till lite extra där. Så kanske. Man får ju skärma om. Så där. Så. Så. Det duger som ett första utkast här. Så, ska vi såga lite så får vi se hur det blir. Så, nu har vi sågat till den här och fått den på plats. Det stämmer ju inte riktigt här naturligtvis, för det ska ju vara syrligt annorlunda ut. Men ungefär så, vi ska fixa. Vi har en skruv här inne bakom som vi kan sätta en liten distans på och få ut den så han sitter riktigt snyggt. Men annars så... Nej, fasen, det här blir bra. Vi fortsätter. Så där, då har vi... fått dit den här plasten nu. Satt en skruv till här då. Den kanske man skulle kunna ha någon annan skruv som inte sticker ut lite grann där. Men det kan man ju säkert pilla med. Hur som helst. Helhetsintrycket vart ju betydligt bättre. Skulle man bara haft en sån 4x4 logga där som det ska vara i original. Men det... Ja. Skitsamma. Vi har ju den på andra sidan. Och våran plaster. Så att nu... all plast komplett i alla fall. Lågbudgetvariant.
Murovalja. En bit som vi egentligen delade med kineser, men de kostar ju 60-70 spänn. Och det är ju riktigt bra tjock plast. Däremot den här var ju den här plastbacksplasten. Den är inte alls samma tjocklek och bearbetningsbarhet. Men skitsamma. Färgen hyfsat rätt. Sådär. Det var allt för idag. Hej då. Som avslutning visar vi bara att den funkar under drift också. Det är värmesköld på hjulen på avgångsröret här, så vi får väl hoppas att det räcker till. Annars smälter den väl ihop bara. Och den här mudflappen har ju fungerat väldigt bra när vi kör på i snö och i lera och sådär. Det kommer nog bli kanon där. Så, det var veckans plastmodifieringar. Näst på tur är fracken då som vi ska ta oss an. Ha det bra!